Okej, det här är Lindedals trädgård i Herkmaryby i Kristinestad. Och mitt namn är Peter Lindedal och jag driver företaget tillsammans med min sambo. Jag heter Sabina Öström. Ja, och vi odlar tomater på en areal av 4600 kvadrat och gurkor på 800 kvadrat för tillfället. Och vi har två anställda förutom jag och min sambo då i företaget. Våra produkter så säljas i huvudsak till Botnia grönsaker i Närpes, som är ett av tre stora packerier i Närpesområdet. Företaget så började producera tomater 1981 av mina föräldrar. Vid generationsväxling 2005 så tog jag över företaget och nu har vi tillsammans med min sambo då. Vi väger in ungefär en 210-215 ton i året med tomater och gurkor. Livet som trädgårdsföretagare så är utmanande förstås, tidskrävande, mycket jobb. Men finns ju en möjlighet att vara verksam på landsbygden i och med att det finns växthus förutom annat jordbruk. Så det är ju ett komplement för ett vanligt jordbruk. Men som sagt, mycket arbete, hårt och långa dagar vill nog vara som vilken annan företagarverksamhet som helst.